Tack så mycket och varmt, varmt, varmt välkomna hit. Lite gammalt, lite nytt. Med start av den här vackra låten. Skriven av Eric Basilian som jag sjöng duett med Ricky Martin en gång i tiden. Det snurrade på mycket. Det blir ju ofta så där. Det är så mycket på en gång så det är den här klassiken med att man knappt vet om man vaknar upp någonstans. Men det blir så på något sätt. För allting, det är så mycket. Det är nya platser, det är nya människor, det är nya tv-stationer, nya radiostationer. Du sitter och väntar och sen ska du in och jobba och sen så väntar du och sen ska du in och sen väntar du på en flygplats och sen ska du vänta, har jag lärt mig. Det, under mina 25 år nu som soloartist så är det som jag har lärt mig mest, det är att vänta. Jag kan tänka mig att det blir väldigt mycket liksom bara av den varan. Men du behövde inte vänta särskilt länge på själva genombrottet. Du började jobba solo efter Legs och Sandvåren där då. Ja, jag visste. Nej, men det gick ju andra låten jag skrev tillsammans med Anders Bagge, som var Happy Legs och Sand, den släpptes ju i 24 länder direkt, nästan direkt. Så jag fick ju inte vänta någonting. Nej. Så när solokarriären var igång, då hade du ditt namn ute så att säga. Men det var ändå speciellt att ta det där klivet och göra den egna grejen. Och det passar ju mig ganska bra med tanke på att jag är ganska rastlös. Så jag tänkte, jag kör vidare nu.
Och jag tycker att det är värt en stor applåd. 25 år. Och jag vet ju att karriären går som tåget fortfarande, inte minst borta i Japan. Ja, men ja, vi var där nu i förra året, blir det nu, det går så fort. Men det släpptes en 25-årsjubileumsskiva där borta och vi har turnerat och sådär. Det var fantastiskt då att komma tillbaka dit igen efter ganska lång tid. Men det är så mycket kärlek. Det är och det fansen, som är så... var kvar, jag hörde att när du klev in i hotellobbyn, då var det... Men det står folk och väntar och vill autografer och det är fortfarande, alltså det är samma, det är så här, åh fina, så alla kommer in och gråter backstage och blir alldeles så här rörd, ungefär som att du skulle börja gråta nu. Ja, kan inte jag. Jag får se det verkligen, inte sant. Ja, nej, men det är fantastiskt och det som gör att det går så himla fort allting här nu med 25 år, det låter ju jättemycket, men det är ändå det är kärleken. Alltså det är alla härliga musiker som har jobbat med, producenter och alla människor runt omkring. Det är så mycket kärlek, det är det som gör att det går liksom inte att sluta. Men nya musiken knyter ihop säkert lite grann. Erik Basilien som du nämnde här, ja, är ju inblandad i det vi ska få höra nu. Ja, men exakt. Erik Basilien skrev ju Private Emotion och vi har skrivit den här låten ihop som heter Light in My Soul. Varsågod, gör det nu på Musikplats Stockholm, Meja!